Nu kommer grötskeden friandes. Nu kommer friandes. Nu kommer grötskeden friandes. Då tar vi upp en banan. Ja, det är roligt. Varsågod. Varsågod. Ja, det är roligt. Och då kan vi ta en grötsken emellan. Kan vi göra det? Ja, det gick bra. Ja, vad roligt. Kan vi ta lite gröt? Kan vi ta? Åh, duktigt. Heja, heja. Tack för det. Tack.